Min kuk inla dinan här och river nu. Min kuk en av lider och stjärna lin missbruk. Yeah. Jag pratar såklart. Jag har fick en apparat för dörren. När i gymmet sög min kuk, min efterbliven hjärna finner frö. Men min kuk hela tiden misär med fila bröd. Min kuk den får skriva med läkare, inte sjuk. Yeah. Vi måste prata med min kuk. Jag har byggt en apparat för löser. Aj, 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 aj. Har byggt en utav en som asfalt. För att vi ska förstå. Jag hatar. Jag hatar det. Jag har byggt en apparat för löser. Aj, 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 aj. Jag tänker sälja den till överallt. Jag har byggt en utav dig för att jag har. Min kuk, given Steven, så här.